Kim, det var känslosamma minuter och ett känslosamt tal på något sätt du höll här. Nu har du tagit beslutet. Hur var det att sitta ner på presskonferensen och lämna det här beskedet? Ja, som du säger, så det är klart att det var lite känslosamt. Jag hade tänkt att det inte skulle vara det, men det blir det. Det bevisar väl också att det är ett stort beslut för mig. Det är många år som ska summeras på väldigt kort tid, men samtidigt så jag känner mig väldigt, väldigt trygg och bekväm i det beslutet, så att det är också en befrielse att man har fått säga det och man kan gå vidare i livet nu på något sätt och ja, inte som fotbollsspelare. Och hur har det här växt fram? Vad är det primärt som gör att du väljer att ta det här beslutet? Det är nog känslan av att jag inte har den kraften och energin för att göra det jobbet som krävs för att vara bra när matchen väl kommer. Hade det bara varit att spela 90 minuter fotboll en gång i veckan, nej, men då hade det nog inte varit något problem. Men för att göra det och få göra det på en hög nivå, ja, men då måste du orka göra jobbet hela veckan. Och ju äldre du blir, ju mer måste du jobba. Och jag bara känner att där tryter energin och motivation lite. Och då tycker jag respekt för mig själv, för höga krav på mig själv. Respekt också för föreningen och supportrarna och sådär. Så är det bättre att kliva av och låta någon annan ta den platsen, för ja, jag vill vara en spelare som tillför någonting och känner att jag inte riktigt gör det. Nej, men då är det bättre att göra något annat. Du kände att nivån, att du inte kunde hålla riktigt den nivån du ville rent spelmässigt också, eller? Ja, men i längden blir det ju så, för att du måste göra ett enormt jobb under veckorna och sådär, och när det tryter lite så här, det är väl inget som har märkts så här under året som gått, men man ska orka göra en hel säsong till och det är långa säsonger och mycket matcher och sådär, så att ja, det känns som ett klokt och genomtänkt beslut och jag känner mig väldigt trygg i det. Det har talats lite om att det har funnits lite olika åsikter mellan dig och Öskan, att någon osämja eller på något sätt att ni har dragit lite åt olika håll, ligger det någonting i det? Nej. Det gör det inte. Vi har alltid fungerat väldigt bra ihop. Sen det är klart, vi i början det tar tag innan man lär känna varandra, men sen vi har lärt känna varandra så har det fungerat väldigt bra. Och det ser man också på hur väl gruppen har fungerat och vilka resultat vi uppnådde. Så att, nej, det har aldrig varit några problem. När du vände hem så hade du varit ute i väldigt stora klubbar och hållit en väldigt hög nivå. Var det på något sätt en liten clash att komma hem till Allsvenskan och Djurgården igen med allt vad det innebär, både på och utanför plan? Det är en liten annan nivå så att säga. Jo, men det är klart. Men det var jag också medveten om. Samtidigt så fanns det ett engagemang och en atmosfär kring Allsvenskan som är enorm. Och spela som djurgårdare på Tele2, det håller hög internationell klass, så att den energin som man ändå känner finns kring klubben har betytt enormt, så att nej, det kan jag inte säga just den här. Och sen är det också skillnad, man är svensk och man kommer hem och sådär. Allsvenskan är ju inte världens bästa liga, men den är vår liga och det är därför den betyder så otroligt mycket för oss också, och det är just engagemanget som har varit runt Allsvenskan. Nu har jag ju märkt det på nära håll, det är enormt, det är bara att bygga vidare på. Så nivåskillnaden liksom när du kom hem har inte varit något som har varit med i ditt beslutsfattande så att säga då? Att du gick ner lite i nivå när du kom hem till Djurgården jämfört med tidigare klubbar? Nej, ingenting. Om du skulle summera din tid i Djurgården här nu, du har varit väldigt framgångsrik med både cupguld och SM-guld. Vad är det som poppar upp om du ska få förklara vad du har varit med om? Ja, nej, men det är ju såklart när vi har vunnit de troféerna som vi har vunnit. Sen också mottagandet som jag fick när jag kom tillbaka på Arlanda för förra våren var såklart enormt. Det är inget man hade förväntat sig. Så att det var härligt. Men det jag nog tar med mig mest är nog den här enorma positiva känslan och bemötandet som jag fått från alla djurgårdare. Ja, men när jag var här förra gången och den här sessionen. Just den värmen och sådär. Att alla alltid uppskattat det man gör. Och jag tror att de har uppskattat att de har känt att jag alltid gett 100% i alla lägen för föreningen så att, och för supportrarna. Så att, jag tror att just den respekten vi har haft för varandra, det är nog det som jag tar med mig allra mest ändå. Det är nog till och med till slut större än de SM-guld vi har vunnit tillsammans. Expressen skrev innan idag att det skulle finnas en ekonomisk bit att lösa, men det var någonting som ni förnekade och sa att så är det inte. Både du och Bosse var tydliga där. Vad gäller rent kontraktsmässigt? Ja, vi hade en diskussion när vi skrev på kontraktet och
Ja, när man blir äldre, man vet aldrig riktigt vad som händer, så att vi förhandlade fram en signing on för 2 år som vi delade upp i vi delade upp den i två utbetalningar, så att den ena utbetalningen har ju såklart utfallit, den andra kommer inte utfalla för att i och med att jag inte kommer fullfölja kontraktet, så att det är också en viktig bit i det att det inte finns några ekonomiska problem i det här, utan det är bara en handskakning så släpper vi det här. Bortsett från Djurgården så har du varit otroligt framgångsrik i landslaget, gjort 100 landskamper och fått vara med och uppleva mycket där. Vad är liksom de stora höjdpunkterna i din fotbollskarriär? En av de stora är väl helheten i landslaget, att man har orkat hållit i så pass länge och gjort så pass mycket matcher och stora matcher och mästerskap och VM-turnering och sådär, men om det är någon match som sticker ut lite extra så ska jag nog säga att det är den här Hollandsmatchen för ett par år sedan. Det var en enorm glädje att spela den matchen, och det, resultatet och atmosfären och sådär. Så men samtidigt så har vi upplevt enormt mycket också, så att det verkligen varit en ynnest att få dra på sig landslagströjan så många gånger. Stort tack. Stort tack.